Hela glada. Alla andra också. Jag hoppas alla hade en trevlig påsk. Och jag skulle vilja börja med att tacka dig eller dem, er. Jag vet inte om det är en person eller flera. Men jag har lagt märke till att de senaste veckorna så har det börjat flyta in ganska regelbundna bidrag. Jag får väl säga att det är mindre belopp än så länge, men varje bidrag, en stor eller en liten summa, är väldigt tacksamma och jag har sett ett slags mönster i de här bidragen som får mig att misstänka att det är samma person som ligger bakom dem. Men däremot så ser jag inte vem det är och jag behöver inte veta vem det är. Det kan vara flera personer också, det vet inte jag. Oavsett om det är en person eller flera personer som regelbundet har börjat skicka bidrag till den här kanalen så är jag väldigt tacksam. Så tack till dig eller tack till er. Fler får gärna följa exemplet, men i vilket fall så vill jag bara börja med att tacka. Sen har jag lagt märke till att intervjun som jag hade med David Lorentzon verkar vara ganska populär. Populär för att vara den här kanalen i alla fall, får jag säga. Den har kommit upp i 1000 tittare, eller tittningar heter det väl, så får jag ändå säga att för mig så är det mycket. För större kanaler så är det kanske inte så mycket, men för mig är det det. Så det är trevligt. Så om det har tillkommit några nya tittare och lyssnare nu, som inte brukar vara här, så om du inte redan är prenumerant, så tryck på prenumerera-knappen och tipsa gärna vänner och släktingar om den här kanalen. Dela mina videor i sociala medier eller skicka e-post. Tipsa folk. Och om, som sagt, bli prenumerant och följ mig också på Substack. Man kan inte lita på Tubens algoritmer, men om du följer mig på Substack, då får du ett e-brev varje gång som jag har lagt upp någonting eller ska lägga upp någonting. Det kommer ett meddelande till din e-post. Och hur du gör det står i den fastnålade kommentaren i kommentarfältet. Där finns också annan information, som till exempel hur du stödjer mitt arbete. Som med allt det här sagt, så tänkte jag vi skulle gå till dagens nyhetssvep, kan man väl kalla det. Dagens ämnen, dagens nyhetssvep. Jag tänkte jag skulle börja med att nämna att jag läste att, förresten, har ni sett den norska serien Exit? Det är alltså en serie som handlar om ett antal personer. Huvudpersonerna är väl fyra män, tror jag, som alltså aktiemäklare. De jobbar i finansbranschen i Oslo. Och man kan säga att de här fyra männen är hänsynslösa. Alltså serien är en orgie i, ja, sex och droger. Och alltså allmänt destruktivt leverne som möjliggör för de enorma summor pengar som de här huvudpersonerna har på olika sätt. Inte alla av dem badar riktigt i pengar dock. Jag ska inte avslöja handlingen för den som redan har sett serien. Men jag kan säga att förstås är det en del av dem som får lite problem. Men de här huvudpersonerna, som är ganska skrupellösa, ska vi säga rent moraliskt sett, både när det gäller hur de hanterar andra människor i allmänhet, hur de tjänar pengar och också deras, ja, vad ska vi säga, deras relation till kvinnor. De har tydligen blivit hjältefigurer bland en del yngre män. Och det faktum att de blev det, att de blev populära bland yngre män som någon slags hjältetyper, är enligt Simon J. Berger, som spelar en av huvudpersonerna, förklaringen till varför den sista säsongen är så underlig. Varför det så att säga går åt helvete, ursäkta franskan, för huvudpersonerna i den sista säsongen. Ja. Men det jag skulle vilja säga då är att de här männen, de är ju allmänt alltså skrupellösa, omoraliska eller amoraliska. Inga som jag skulle vilja att unga män eller unga personer överhuvudtaget tog som förebilder. Men det är inte konstigt att de blir en slags förebilder. För att i flera generationer har nu unga män
matats med feministpropaganda. Man har upphöjt den veke, undergivne mannen till ideal. Man har talat om starka kvinnor. Har ni förresten tänkt på det här? Och jag menar inte att säga någonting ont om kvinnor nu på så sätt. Men har ni tänkt på det här? Att när man ska framhäva kvinnor så talar man gärna om starka kvinnor. Har ni någonsin hört talas om starka män? Kanske någon gång, jag vet inte. Men för varje gång som någon talar om starka män så går det åtminstone 100 gånger som någon talar om starka kvinnor. Ja, jag kommer att tänka på det. Men hur som helst. Alltså det att de här, att vi har matats i generationer med liksom den här feministpropagandan. Man har försökt att ändra på könsrollerna. Mannen ska träda tillbaka. Han ska frånta sin naturliga roll som familjens överhuvud. För det är mannens naturliga roll. Men han ska vara överhuvud, han ska inte vara diktator. Mannen ska älska sin hustru som han älskar sig själv. Och han ska sätta hennes intressen framför sina i egenskap av god ledare. Man kan inte ha två kaptener på skeppet, någon måste vara kapten. Men det här har man försökt att ändra på i flera generationer. Det har gjort både kvinnor och män olyckliga, skulle jag vilja påstå. Men nyckeln till varför de här männen, som absolut inte är några ledargestalter egentligen, för då, utan, ja, utan helt enkelt bara är amoraliska svin som tar för sig. Förklaringen till deras popularitet ligger ju där. Att de är en arketyp, kan man säga, som går emot arketypen av den svage, veke, undergivne mannen. De går emot toffelhjälteidealet. Men det är ju inte, de är ju inte heller något ideal att lyfta fram. Precis som Andrew Tate inte är någon man ska hylla. Men jag förstår att sådana här män blir populära bland unga män, framför allt skulle jag tro. För att trots allt så går de emot idealet om den svage mannen. Jag läser i Fria Tider, jag kan villigt erkänna att det mesta av de artiklar som jag tar fram om saker som händer, framförallt i Sverige, kommer från Fria Tider. Det betyder inte att Fria Tider är ofelbara, men det är oftast så. Och Fria Tider publicerade i förrgår, den 31 mars, en artikel med rubriken "Allt fler stör sig på kontantfritt". Och det står så följande i artikeln: "Användningen av kontanter ser ut att fortsatt minska, men allt fler stör sig på att butiker och andra vägrar att ta betalt kontant. Det visar en kartläggning från Riksbanken. Riksbankens senaste undersökning om betalningsvanor visar faktiskt en liten ökning av användningen av kontanter. 10% uppgav att de har betalat med kontanter vid sitt senaste köp i butik 2023, jämfört med 8% 2022. Andra data tyder dock på att användningen av kontanter istället fortsätter att minska, enligt myndigheten. En möjlig förklaring till ökningen är att privatpersoner under 2023 har använt kontantbuffertar som togs ut i samband med Rysslands invasion av Ukraina 2022. Även om det är få som betalar med kontanter är det allt fler som stör sig på att användningen av kontanter minskar. 44% 2023 jämfört med 36% 2022 är negativt inställda till att kontanterna försvinner. Också andelen som uppger att de inte skulle klara sig utan kontanter som samhället ser ut idag har ökat jämfört med 2022. Det kan vara en effekt av ökad krismedvetenhet till följd av kriget i Ukraina. Kontanternas funktion som en backup-lösning när kort och digitala betalsätt inte fungerar anges nämligen som en viktig anledning till att man inte skulle klara sig utan kontanter", skriver Riksbanken i sin rapport. Dessutom lyfts behovet av att kunna betala kontant i vissa situationer, exempelvis till föreningar, i mindre butiker och på loppisar där säljaren inte har inlösenavtal med en bank och där det kanske inte ens finns någon organisation som kan ha ett bankkonto med Swish, något som blir allt svårare att få tillgång till på grund av reglerna om så kallad penningtvätt och finansiering av terrorism.
Några respondenter lyfter även fram att de har lättare att ha koll på sin ekonomi när de använder kontanter. Äldre har i betydligt högre grad svårare att klara sig utan kontanter än yngre, enligt Riksbanken. Än så länge har regeringen valt en tandlös linje mot bankerna i kontantfrågan. Visserligen har bankerna fått en skyldighet att ta emot företagens dagskassor, men i övrigt saknas mycket. Bankerna har exempelvis ingen skyldighet att hjälpa sina kunder att betala räkningar med kontanter. Idag finns den tjänsten endast på 139 platser i landet, varav 113 är sparbankskontor. Är man inte kund i en sparbank med kontanthantering kan man bara få hjälp att betala räkningar med kontanter på företagets Change Groups 26 kontor, som framförallt ligger i södra Sverige. Bankerna är inte heller skyldiga att erbjuda lösningar så att privatpersoner kan sätta in kontanter på ett konto, enligt Riksbanken. I januari tillsatte regeringen en utredning att se över kontanternas framtid. Den ska vara klar redan i december och leds av Dennis Diokarev, riksdagsledamot och ledamot i finansutskottet för Sverigedemokraterna. Alltså det jag kan säga är att jag hoppas förstås att den här utredningen ska komma fram till att kontanterna som lagligt betalningsmedel måste stärkas. Att man måste se till att bankerna helt enkelt måste ta emot kontanter och hjälpa sina kunder att betala räkningar kontant. Att man måste göra det lättare att sätta in kontanter, ja, på konton. Att butiker ska bli skyldiga att ta emot kontanter. Men också förstås då att, ja, nu har ju banken en skyldighet att ta emot dagskassorna. Alltså det är många sådana saker som man måste se till rent lagligt. Men det man kan göra som konsument är helt enkelt, det som jag brukar säga. I dagliga inköp, använd kontanter. Om det är butiker som inte tar emot kontanter så bojkotta dem då. Berätta gärna för dem varför man inte går dit. Och det gäller även restauranger och alltså ställen som inte vill ta emot kontanter. Jag förstår att det ibland är besvärligt. Till och med här i Estland så kan det hända. Alltså jag har aldrig varit med om att en butik inte tar emot kontanter. Men det kan finnas andra sammanhang. Och sen förstår jag att i vissa sammanhang, som till exempel om man ska beställa flygbiljetter eller boka hotellrum, så kan det vara enklast att betala direkt när man beställer. Jag förstår det. Men i den mån det är möjligt så förespråkar jag att man betalar kontant när det är praktiskt möjligt helt enkelt. Och att de som inte vill ha kontanter, att man talar om för dem att då går jag till någon annan. Det är väl egentligen enda sättet att vända den här vinden. Men det är ju ändå bra då att det är fler nu, eller det var fler 2023 än vad det var 2022, som störde sig på att kontantanvändningen minskar. Och jag hoppas att även yngre människor förstår hur viktiga kontanter är. Det här kan ju vara en generationsfråga. Man kan ju göra sig lustig över boomers som inte vill använda kort. Men det handlar ju inte om det. Utan alltså utan kontanter försvinner på många sätt en livlina. Dels försvinner alternativet att kunna betala kontant när andra system inte fungerar. Dels försvinner också möjligheten att kunna göra inköp anonymt. Och vill vi dels att staten ska känna till alla inköp vi gör. Litar vi på att politikerna inte stiftar vansinniga lagar som kan gälla retroaktivt och som kan drabba oss på grund av vad vi har använt, vilka betalningar vi har genomfört? Vem vet vad som kan göras olagligt? Kanske man plötsligt ska drabbas för att man köper kött eller bensin eller inte vet jag. Det behöver inte vara någonting som vi tycker är omoraliskt eller som borde vara olagligt, utan helt enkelt att politikerna har massa galna idéer. Jag bara säger det. Det kan behövas. Möjligheten till anonyma inköp kan vara viktigare än vad du tror. Och för att stärka att de finns kvar så använd kontanter. Om vi fortsätter med svenska nyheter så kan vi gå till den här nyheten också från Fria Tider.
Också publicerad i förrgår den 31 mars. Och rubriken lyder: Kristdemokraterna försöker sänka Kristerssons lag om att byta kön på barn. Tillsammans med Liberalerna och Vänsterblocket tänker Ulf Kristersson driva igenom en lag som gör det möjligt för barn att byta kön. Hela 80% av Moderaternas riksdagsledamöter är emot förslaget och nu begär Kristdemokraterna kvittningsförbud inför voteringen i riksdagen. Förslaget om att tillåta könsbyten från 16 års ålder är av någon anledning extremt viktig för statsministern, som har nästan alla emot sig i frågan. Ulf Kristersson klargjorde i höstas att det är väldigt viktigt för honom personligen att detta drivs igenom. Men 80% av riksdagsgruppen är emot, säger en moderatkälla till Aftonbladet. Kristdemokraterna begär nu kvittningsförbud när riksdagen ska rösta om lagen, vilket innebär att Moderaternas ledamöter, som egentligen inte stödjer lagen, kommer att behöva ta sig till jobbet för att rösta ja till Kristerssons lag. Enligt Världen idag handlar det om ett försök att pressa Moderaterna, där en stor majoritet av de egna ledamöterna uppges vara emot lagen, men där partiledningen kräver ja-röster. Förslaget har fått omfattande kritik från kvinnoorganisationer och medicinsk expertis på området, men beskrivs som ett prestigeprojekt för Kristersson. Även inom Socialdemokraterna är ledamöterna splittrade, och bland annat tidigare socialförsäkringsminister Annika Strandhäll, Socialdemokraterna, har tydligt tagit ställning mot förslaget. Formellt sett är det dock bara Sverigedemokraterna och Kristdemokraterna som är emot det nya förslaget om könsbyten på barn. Slutcitat. Jag läste lite fel på slutet. Det står formellt är det dock bara. Jag råkade säga formellt sett. Inte för att det ändrar på betydelse, men rätt ska vara rätt. Men hur som helst, jag får nog säga att just nu stödjer jag Kristdemokraterna. Alltså att de vill ha det här kvittningsförbudet. För jag vill att de ordinarie moderata riksdagsledamöterna helt enkelt ska tvingas rösta i frågan. Inte för att jag vill att de ska tvingas rösta ja, utan för att jag vill att de ska vara tvungna att antingen följa sin övertygelse, vilket jag hoppas de gör. Som jag sa i en annan video eller podd. Om du som lyssnar är moderat riksdagsledamot och du är emot detta lagförslag, så följ då din övertygelse. Rösta nej. Och i vilket fall som helst så tycker jag att de moderata riksdagsledamöterna ska tvingas välja mellan att antingen följa sin övertygelse eller följa partilinjen. Och om alla moderata riksdagsledamöter som är emot förslaget skulle rösta nej, då har ni, dem, ingenting att vara oroliga för. För Moderaterna kan inte gärna sparka alla ledamöter som har gått emot partilinjen ifall alla följer sitt samvete. Om någon enstaka gör det, ja, då kan den personen få sparken. Men om alla följer sitt samvete, kom ihåg nu, vi har ändå ett inslag av personval i Sverige. Och ni ska representera era väljare. Inte partilinjen, inte partiledningen. Så följ därför er övertygelse. De allra flesta moderata väljare är emot de här dumheterna. Precis som de allra flesta moderata riksdagsledamöter är. Så strunta i vad Kristersson tycker. Och följ ert samvete. Gör det. Och jag hoppas att den här lagen faller. Alltså jag fruktar ju att den går igenom. Men jag hoppas att den faller. Då tänkte jag att vi skulle gå utrikes. Och det är publicerat i Fria Tider idag. Med rubriken: Irlands blivande ledare lovar hållbar invandring. Och artikeln lyder som följer. Efter protester och kravaller i Irland uppger den blivande premiärministern Simon Harris att landet ska få en mer hållbar invandringspolitik. Under Irlands vänsterliberale premiärminister Leo Varadkar har invandringen från tredje världen ökat kraftigt,
vilket lett till omfattande missnöje och protester bland irländare. I slutet av mars meddelade Varadkar att han avgår från posten. Hans efterträdare blir partiet Fine Gaels nya ledare Simon Harris. Harris, som tillträder som premiärminister den 9 april, påstår att han vill styra upp invandringspolitiken. Vi måste försöka nå ett planerat, hållbart system, säger han. Invandrartröttheten är stor på den gröna ön, och i en mätning inför EU-valet uppger en tredjedel av irländarna att de i nästa val avser att rösta på en kandidat som står för en mycket restriktiv invandringspolitik. Till skillnad från Sverige och andra europeiska länder finns dock ännu inget större invandringskritiskt parti i Irland. Simon Harris säger samtidigt att han och hans parti måste fortsätta att kämpa emot populismens fara, men att detta bör göras på ett respektfullt sätt. Slutcitat. Ja, jag är absolut ingen expert på Irlands politik. Jag kan ju säga att jag hoppas att det här är mer än bara politikersnack. Jag hoppas att han faktiskt tänker åtminstone minska invandringen av oassimilerbara människor till Irland. Människor som inte passar in varken på Irland eller i vår världsdel. Jag hoppas det. Eller det jag egentligen hoppas är ju att våra länder, de europeiska länderna, stänger sina gränser för invandring av folk som inte har här att göra och börjar skicka hem de som inte passar in. Massiv påtvingad återvandring, det är dit jag vill. Jag förstår att det kommer att ta tid att nå dit. Frågan är inte om utan när det här kommer att hända. Det är i alla fall vad jag hoppas på. Men det vi bör göra är att fortsätta verka för återvandring av främlingar. Det är som jag brukar säga, det är inget problem om du bosätter sig danskar i Småland eller svenskar i Schleswig-Holstein, eller för den sakens skull. Det är inget stort problem om du flyttar italienare till Sverige eller svenskar till Frankrike. Det är inget stort problem, det är inte det som är problemet. Det är inget stort problem att det bor svenskar och finnar i Baltikum. Alltså det är klart det finns enstaka problematiska svenskar som bor i Baltikum, enstaka problematiska italienare eller tyskar som bor i Sverige. Och nu menar jag etniska tyskar och etniska italienare, infödda blodseuropeer. Men det är inte där problemet ligger. Vi vet alla var problemet ligger. Vi vet att problemet är främlingar som inte har här att göra. Främlingar som skulle vara mycket lyckligare om de bodde kvar i sina egna länder, men som av olika skäl har bosatt sig i våra länder, eller vars föräldrar eller far- och morföräldrar kommit till våra länder, men som egentligen passar bättre någon annanstans. Men det som behövs är ringar på vattnet. Vi behöver sprida, vi behöver få den här frågan upp på agendan så mycket så att politikerna inte kan ignorera den. Det är det som behövs. Och det skulle vara bra om Irland kunde bli ett positivt exempel här. Det skulle vara bra. Dagens sista nyhet får jag väl säga då. Handlar om någonting annat, nämligen om ädelmetaller. Den 28 mars så publicerade Fria Tider en artikel med rubriken Guldet på högsta kursen någonsin. Och artikeln lyder som följer. Guldet steg som väntat till nya rekordnivåer på torsdagen och nådde under kvällen svensk tid ett världsmarknadspris, spot, på $2,225,50 per troy ounce, det högsta någonsin. Även i svenska kronor slog guldpriset ett rejält rekord när den gula metallens kursrally sammanföll med en bottennotering för den svenska kronan. Den krisande valutan föll mot både dollar och euron på torsdagen när omvärlden reagerade på Riksbankens uttalanden om en sänkt ränta redan i år, trots den ihållande svenska inflationen och den belånade svenska allmänheten, som anses ha exponerat sig för stora risker på sin nationella bostadsmarknad. Som mest kostade ett troy uns guld 2000
Ja, 23 764 kronor på torsdagen, vilket var en bra bit över det tidigare prisrekordet på 23 000 kronor från den 21 mars i år. Bakom guldets uppgång ligger en ökad efterfrågan från centralbanker i den icke-USA-kontrollerade delen av världen som säljer dollar och köper guld i jakt på tillgångar som inte kontrolleras av den amerikanska regeringen. Så jag får väl återupprepa ett av mina andra råd som jag brukar ge ibland. Och jag får väl säga, jag vet inte om jag har någon juridisk skyldighet att säga det här. Men alla råd som jag kan anses ge i den här kanalen kommer från mig själv. Jag gör inte anspråk på att besitta någon form av finansiell expertis eller någon expertis överhuvudtaget, utan de råd jag ger bygger på mina observationer, min livserfarenhet och alltså ni får ta det för vad det är. Jag är alltså en person som sitter på internet och kommenterar det som händer i världen och utifrån min egen begränsade kunskap så ger jag då vad som kan verka som råd ibland. Så ta det för det det är. Jag föreslår att ni bland annat går och köper guld. Om inte annat för att ha som buffert. Det finns en massa andra saker man kan investera i också. Och jag är ingen investeringsexpert. Jag kan berätta att jag har öppnat ett tillväxtkonto hos min estniska bank. A growth account, det blir väl tillväxtkonto på svenska. Där jag varje månad på ett visst datum för över en viss summa pengar till detta tillväxtkonto och där dessa pengar då investeras i aktier, fonder, aktier och fonder som jag har valt. Som jag då hoppas ska ge avkastning. Det är också ett sätt att försöka skydda sig mot framtiden. Ytterst så vet vi väldigt lite om framtiden. Ytterst så kan alla mina mer eller mindre välgrundade gissningar om vad som ska vara en finansiell säkerhet mot oroliga tider, de kan alla vara fel. Det kanske är så att guldet kommer att rasa plötsligt. Det kanske är så att Equinor som jag har investerat lite grann i nu, det kanske är en dålig investering, fast den har sett bra ut tidigare. Allt det här kanske kommer att krascha. Så där får jag ju då citera frälsarens ord om att inte samla skatter på jorden. För det är förstås så att vi kan försöka försäkra oss mot oroliga tider, men vi får ändå lita på Herren. Jag ska inte komma med någon lång predikan, men jag får ändå säga att ytterst så måste det vara Gud och Jesus Kristus som är vår säkerhet. Och det är när vår del av världen, Sverige, Europa och västvärlden har vänt sig bort från Gud, som vi har drabbats av de här förbannelserna som består av massmigration, islam och kulturmarxism eller wokeism. Det här har kommit som ett brev på posten efter att våra länder har avkristnats. Och jag vill ändå nämna, ni får ta det som ni vill, men jag vill ändå nämna då att den amerikanska negressen Candace Owens har tydligen då fått sparken av Ben Shapiro efter att hon insisterat på att Kristus är konung. Om ni inte läser Gabs nyhetsbrev så tycker jag att ni ska göra det. Ni kan registrera ett konto på Gab, GAB. Alltså bara googla Gab, GAB så borde ni hitta det. De driver ett community liknande Facebook och har också en massa andra saker. De har dock mycket, mycket mer yttrandefrihet. Vissa saker är inte tillåtna, som till exempel pornografi, det förstår jag. Det är ändå deras forum. Han som driver hela projektet heter Andrew Torba. Han är en ortodox amerikansk kristen. Han utmålas som för att vara antisemit. Jag vet inte om det stämmer att han är det, men han påstås vara det. Men som sagt, hur välgrundade de påståendena är, inte vet jag. Men han avslutar alltid sina nyhetsbrev med, om jag minns rätt nu, jag tar det från minnet, men Christ is King of Kings. Han kanske bara skriver Christ is King, jag ska inte säga med säkerhet. Men i alla fall. Så Candace Owens, som är en amerikansk negress, hon är kristen och konservativ
På ett amerikanskt sätt. Men hon har då insisterat på att Kristus är konung. Och det har retat upp Ben Shapiro, som är jude. Det får vi ändå säga, han är jude. Han är inte kristen, han är jude. Och det anses alltså nu vara antisemitiskt, judehat, att säga att Kristus är konung. Men det finns bara en väg till frälsning och det är Jesus Kristus. Oavsett om du är född etniskt sett, oavsett om du är jude, svensk, somalier, om det nu är en etnicitet, men ni fattar poängen. Eller vad du nu är. Zuluneger, Cree-indian, eskimå, dansk, finne, est, tysk, japan, hankines eller någonting annat. Det finns bara ett sätt att frälsas och komma till himlen och det är genom att erkänna Jesus Kristus som Herre och frälsare. Det gäller även för judarna. Alltså, det gamla testamentet handlar om Guds, vad ska vi säga, alltså Gud utväljer judarna som folk, eller israeliterna, Abrahams ättlingar. Men sen när Messias kom, för Jesus Kristus är också judarnas Messias. Dagens judar väntar ju fortfarande på sin Messias, men han har redan kommit, han ska komma åter och han hette och heter Jesus Kristus. Eller om man så vill på hebreiska, Yeshua HaMashiach. När judarna förkastade Kristus så ställde de sig frivilligt utanför utvaldheten. Det är nu vi som är kristna, vi som följer Jesus som är utvalda. Det betyder inte att man ska hata judar eller någon annan. Man ska inte hata någon för vad de råkar vara födda som. Judar, araber, negrer, indier, kineser, samer, eskimåer, indianer, vad de nu är. Sen kanske inte alla behöver bo i Sverige eller i Europa. Det är en annan sak. Men det är klart att man inte ska hata judar för att de råkar vara judar. Men man ska inte heller inbilla sig att det finns någon annan väg till frälsning än just Jesus Kristus. Och speciellt om man är kristen så bör man ju förstå det här. Egentligen borde vi be för att Ben Shapiro vänder om och tar emot kristendomen och tar emot Jesus som frälsare. Det tråkiga i kråksången är att Andrew Claven, som alltså är etnisk jude och som säger sig vara kristen, han går nu ut och säger att säga Kristus är konung är ett antisemitiskt uttalande. Ska jag påminna om att Jesus själv var och är jude? Men Jesus, alltså, han är etnisk jude. Förstås, alltså, kristendomen bygger ju på Kristus. Meningen är ju att judarna ska överge judendomen och bli kristna. För Jesus fullbordade ju det gamla testamentet. Alltså, när Jesus säger det är fullbordat så betyder det att lagen som sådan gäller inte längre som frälsning, utan frälsningen handlar om att ha Jesus Kristus som Herre och frälsare. Att förlita sig på Guds nåd genom Jesus Kristus och för att man redan blivit frälst genom hans nåd, genom tron på Jesus Kristus, vilja göra hans vilja. Alltså vilja följa hans bud. Okej, nu blev det lite grann av en predikan i alla fall. Hur som helst. Framförallt så tycker jag förstås att vi ska be för Candace Owens. Jag tror inte det går någon nöd på henne rent finansiellt. Jag vet inte, men jag tror inte det. Hon är gift med en engelsman vars far är någon slags adelsman. Det behöver inte betyda att de har massor av pengar. Det vet inte jag. Man ska ju heller inte lita på pengar. Men de kan vara bra att ha. Men hur som helst så vill jag bara nämna det här. Så
Jag förstår att inte alla mina tittare är personligen troende och kristna. Jag vet att det är så. Jag har ingenting emot er. Jag vill förstås att ni ska bli kristna, men jag kan inte tvinga er. Men jag vill ändå påpeka återigen att Kristus är konung. Precis som Candace Owens säger, Kristus är konung. Som Andrew Torba säger, Kristus är konungarnas konung. Så är det. Och så vill jag bara påminna om den 13 april i Tessinparken i Stockholm. Nu minns jag inte klockslaget i huvudet, så det får vara osagt just nu, men det går väl att kolla upp för den som vill. Så ska det vara en demonstration mot Sveriges Television. Jag uppmanar alla som har möjlighet att ta sig dit. Så med det så tackar jag alla som har lyssnat. Hoppas alla får en bra dag, en trevlig kväll, en trevlig vecka. Vi ses och hörs. Och Gud bevare svenskarna och Sverige, för det behövs.